Nu ska vi ägna oss åt någonting annat. Tredje och kanske den sista säsongen av den oerhört populära serien Gåsmamman har dragit igång. Och i huvudrollen Alexandra Rappaport som för 1,5 månad sedan fick Kristallen som Sveriges bästa kvinnliga skådespelare. Men shit, jag tror inte det är sant. Gud vad glad jag blir. Det här är mitt första skådespelarpris. Jag har vunnit en halmbock i Italien på 90-talet. Men gud vad jag blir glad. Jag älskar äkta glädje. Det är väl jätteroligt. Ja, gud vad glad jag blir. Ja, välkommen. Tack. Men jag tycker det är fantastiskt att se sann glädje. Varför blev du så glad tror du? Därför att Gåsmamman har betytt så oerhört mycket för mig och vi har kämpat så himla hårt med de här. Det är liksom ett hjärtebarn, den här serien. Jag blev så glad. Mm. Varför har just Gåsmamman betytt så mycket för dig? Därför att jag har fått vara med och skapa detta ihop med mina kollegor. Jag har drivit det redan från början. Mm. Jag har varit med från ax till limpa. Och du är medproducent? Ja. Och det tycker jag är häftigt. Ja. Det ska vi prata mer om. Ja. Men när ni skulle börja göra Gåsmamman så vet jag att du tyckte att namnet var helt avskyvärt. Har jag läst ja, någonstans. Det kom ju... Det, när vi pitchade in det så hette det ju inte det. Men sen blev det Gåsmamman. Det var faktiskt på förslag från författarna i Skåne. Och jag tänkte, herregud, det låter som ett barnprogram. Men sen ju mer det landade i mig, desto bättre tyckte jag. Jag tycker att det är ett genibra namn. Mm. Och vad är det i Gåsmamman? För när jag läste att du tyckte att det var ett dåligt namn, jag har ju inte ens reflekterat över det innan. Det har varit så självklart när man bara tar emot det liksom, som ett färdigt paket. Vad roligt. Ja. Men när du sa så här, när jag läste om dig att du hade sagt att det var ett jättekonstigt namn, då började jag tänka, då... men det kanske är det är jättekonstigt. Gåsmamman. Men vad tänker du när du tänker på Gåsmamman? På namnet eller på serien? På namnet. Nej, men nu. Eller ja, vad jag, men nu. Jag tycker att det är så bra därför att det fastnar i folks medvetande. Det är väldigt udda och vi är en udda fågel, hela serien. Den har så många betydelser, namnet. Det kan man liksom fantisera kring olika saker när man hör namnet. Jag älskar Gåsmamman. Jag tänkte att du skulle få berätta lite grann grundhistorien bakom Gåsmamman innan vi tittar på ett klipp från den här säsongen. Alltså, Gåsmamman handlar ju om en familj där i säsong 1 det händer något som gör att mamman då till 3 barn dras in i den här kriminella världen mot sin vilja. Så liksom motorn i serien är hela tiden att hon försöker rädda sin familj och ta sig ur detta. Och det går inte så bra. Vi är inne på 3:e säsongen. Det sägs att det ska vara den sista. Vi ska titta på ett klipp. Hur är det? Är du som läckan? Nej, men nu får du för fan ta och ge dig, Barry. Jag har ju sagt att det inte är jag. Ja, men du ljög mig rakt upp i ansiktet om sköna. Hallå? Hallå? Barry, lägg av. Är du sjuk i huvudet? Aj, släpp! Du måste vara säker. Nej, men lägg av! Är du inte klok? Aj, släpp! Det var för Gustavs skull! Aj! Det var för Gustav. Vem har du pratat med? Jag har inte pratat... Ingen! Säg vem du har pratat med. Jag har inte pratat med någon, jag svär! Tvinga mig inte göra det, snälla. Jag blir så här och du sitter och skrattar samtidigt. Varför då? Det är roligt. Det är hemskt. Ja, det är vidrigt. Det är väldigt våldsamt. Ja, det är väldigt våldsamt. Fast lite kul. Mm. Men du berättade grundplotten. Den här mamman då till 3 barn blir indragen i kriminella kretsar utan att vilja det. Vad händer i 3:e säsongen? 3:e säsongen börjar vi på ett bra ställe. Så att säga. Hon har byggt upp sitt liv igen med barnen. Men tyvärr så drar framförallt äldsta sonen in henne i problem ganska snabbt. Mm. Ofrivilligt. Mm. Så att det är liksom barnen i den här säsongen som ställer till det för henne. Så att hon blir tvungen att beblanda sig med de där människorna. Och åker rakt in i kriminella kretsar. Ja, det är väldigt brant i 3:e säsongen. Väldigt brant. Men du... Du har sagt någon gång att du är inne i ett sånt fantastiskt flow just nu. Att du mår så bra där du är. Mm. Varför då? Ja, men det har väl mycket. Dels så är jag inte purung längre. Jag känner att jag har liksom lite gjort mig av med prestationsångesten. Jag börjar känna att jag har kommit in i någon slags
jag har fått perspektiv på mitt liv och mitt yrkesliv. Och jag har familj som liksom balanserar upp det här fantastiska yrket jag har. Och sen har det mycket med Gåsmamman att göra. Att jag faktiskt har fått använda alla delar av mitt kunnande i Gåsmamman. Eftersom jag inte bara är skådespelare. Då blommar man ju när man får och möts av... liksom bemöts på ett bra sätt. Vi är ju den här lilla kärntruppen som gör det här tillsammans. Och det mår jag så bra av. Vad betyder det att du är medproducent? Vad innebär det rent konkret? Rent konkret betyder att jag är med i alla delar av processen att göra en tv-serie. Från att lägga sig och tycka om manus och casting och allt som har med det att göra till... att vara då skådespelare och vara någon slags lite, man känner ett annat ansvar på plats när man spelar in. Vara med i klippningen och med allt liksom. Och vi bollar alla, vi är en liten och platt organisation som där vi har det här bästa förslaget vinner. Och så jobbar vi. Men hade du liksom strävat ditåt i din skådespelarkarriär? Nej, det bara blev så. Jag träffade Birgitta Wenström som hade den här idén. Och så började jag lägga mig i och sa, kan vi inte göra så här och så här? Jo, det gör vi. Och hon var direkt där och liksom omfamnade mina förslag. Och så pitchade vi det. Och sen kom Rickard Holm på som är regissör. Och så har vi våra fantastiska manusförfattare i Skåne. Liksom, det bara blev så. För med risk för att vara ute på väldigt djupt vatten så tänker jag så här, det du har gjort, det gör kvinnor ofta. Det vill säga, man har en roll, men man adderar till en massa andra roller. Men det är inte alltid lika självklart att man får credden för det som kvinna. Nej, och då sitter jag här på Nyhetsmorgon och ger mig själv credden. Nej, men du är ju medproducent. Som jag berättar om. Nej, men du är ju medproducent. Alltså, det är ju en av dina titlar, så du har ju fått... rättmätig cred. Men kan du se liksom att man att liksom, känner du själv att du har fått kämpa för det, eller tror du att kvinnor börjar få en starkare roll i olika yrkessammanhang? Jag vill tro att man får en starkare roll, men det handlar väl om att ta sig den platsen och säga jag kan någonting, att inte bara multitaska och liksom se andra människor svischa förbi. Jag tror att man måste våga. Jag vill vara medproducent här, för jag gör så pass mycket. Så att nu vill jag ha den titeln. Så tror jag man får tänka. Gjorde du så? Ja, med hjälp av mina fantastiska agenter som sa, men det är klart du ska vara medproducent, du är ju det. Ja, och det var ju Birgitta, ja det är klart hon ska vara det liksom. Men det krävs ju också en annan människa som är beredd att säga så här, ja det är klart. Alltså det måste finnas en generositet i omgivningen för att man ska kunna lyfta varandra på det sättet. Absolut, och där handlar det om vad man hamnar i för olika sammanhang. Ska vi kika på en vit till? Ja, det gör vi. Vi tittar på ett klipp till. Älskling. Älskling. Nu åker vi hem. Va? Du ska inte vara ensam nu. Du ska ha oss omkring dig. Få din familj omkring dig. Jag stannar här. Nej, det gör du inte. Var är pistolen? Vilken pistol? Kom igen, var är pistolen? Jag har slängt den från Västerbron, sa jag. Ja, eller Skanstullsbron. Jag är ju ingen filmvetare, men jag tänker att det är karaktär, alltså att karaktärerna får vara riktiga människor, att det är en del av seriens styrka. För mig personligen är det så i alla fall. Vad tänker du? Varför har den blivit så populär? Jag tror att den har blivit populär för att det är människor och för att vi har en värme, tycker jag i alla fall, i serien. Och humor, fast det är så brutalt så blir det aldrig kallt. Det blir aldrig liksom frånstötande. Jag tror att man identifierar sig med den här familjen väldigt starkt. Nu pratar man om att det här är tredje säsongen. Och så pratar man hela tiden om att det är den sista. Men den går ju så bra. Varför gör ni inte en fjärde? Alltså så här, det finns en värdig avslutning på den här säsongen. Och det finns inga planer på en fjärde. Nu behöver vi få göra annat. Det är så vi tänker liksom. Det är en... Man är ju så nyfiken på vad en värdig avslutning kan tänkas vara. Ja, då får man vänta och se. men det har ju betytt så mycket för dig personligen att få göra Gåsmamman. Vill du inte fortsätta? Jo, det tänker jag göra. Vi startar produktionsbolag nu, Birgitta, som är producent, Birgitta Wenström och jag. Och en man som heter Kalle Jansson som har precis klivit av som kanaldirektör på Femman. Så vi kan fortsätta och jobba med Rickard också, Holm, som är regissör. Så att vi fortsätter i den här andan, fast vi gör andra projekt. Vad är det du känner att du behöver göra? Du kanske också känner i för sig att du vill ta en paus från... Så att du inte bara blir Gåsmamman? Kanske så, ja.
Och vad gör du då? Ja, det kan jag ju inte riktigt prata om. Men vi har en produktion i pipelinen nu. En jättespännande produktion med, där jag och tre andra skådespelerskor faktiskt är medproducenter. Som vi håller på att utveckla. Så det, när får man veta mer om den? Ja, jag vet inte. Om inte jättelänge, hoppas jag. Oh, gud, vilket vagt svar. Ja. Jag kan inte säga någonting och om inte jättelänge så kan jag säga någonting. Härligt. Men vad, så det är det du jobbar med under tiden då? Ja, och sen ska jag tillbaka till Dramaten och jobba där också. Ja, och när kommer du tillbaka till Dramaten? Vet du redan nu december. Vad du ska göra? Ja. Vad ska du göra? Det kan jag inte prata om, eller? Ja, men det vet jag inte. Jo, men det får jag väl... jo, jag ska göra Norén med en regissör som heter Stefan Larsson som är typ jättebra. Hur känns det att gå mellan liksom serier som är, har ett inspelningsschema och ett produktionssätt så att säga, och gå tillbaka till Dramaten? Det är underbart. Ja, men jag älskar ju växelverkan. Det är så kul. Jag har världens bästa jobb. Mm. Och du tänker, jag har ett citat här från dig, att du kan tänka dig att jobba tills du bara lägger dig ner och dör. Ja. Fast... ja, men att vara med familjen också. Nej, men det, jag tycker det är så kul. Ja. Det är ju skitroligt. Jag har ett jättekul jobb. Det är roligt att se dig och det är roligt att följa dina framgångar också, Alexandra. Stort tack för att du kom hit den här morgonen. Tack. Om du är hungrig så kan du få följa med mig till Jessica Frey. För hon håller nämligen på att göra soppa. Nej, jag tycker inte om soppa. Va? Nej, inte soppa. Är du allvarlig? Ja, jag tycker inte om soppa. Förlåt, Jessica. Hur kan man inte gilla soppa? Nej, men jag gillar inte soppa. Det är som fruktsallad. Jag går. Hej. Hej, Alexandra. Tack snälla. Tack, hej. Älskande men det, drakt svar. Men jag älskar också när man får så här, nej, ja. Ja, alltså... det är en massa saker tydlighet. Jag inte tycker om heller. Men du...